Nazister, şövinismen i İran! Stoppa faşistler, şövinismen i İran! Stoppa faşistler, şövinismen i İran! Stoppa faşistler, şövinismen i İran! Ali, hey, dur. Ya bir demokrasi! Yalan. Açıyorsun mu? Stoppa faşistler, şövinismen i İran! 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 Stoppa faşistler, rasismen i İran! Stoppa faşistler, rasismen i İran! 35 miljoner azerbajdzjanska turkar i Iran demonstrerar idag för att få sina rätt och friheter. Vi har fått nog! Vi har fått nog! Salladım. Vi vill ha frihet! Vi vill ha frihet! Vi vill ha mänskliga rättigheter! Vi vill ha mänskliga rättigheter! Idag, för 5 år sedan, reste sig vårt folk. Miljontals människor störtade till gatorna och dödade om sina rättigheter. Vi krävde våra rättigheter, vi fängslade, vi torterade, vi dödade. Stoppa faşistler, şövinismen i İran! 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 Kaç uzaktan yakın? Av FN och främst så kräver vi av den sauditiska nazistiska regimen i Iran. Hör oss! Hör våra röster! Hör oss så som ni gjorde den 22 maj 2006! Hör oss! Ni står här än idag! Vi har fått nog! Vi har fått nog! Stoppa fascistiska chauvinismen i Iran! Stoppa faşistler, şövinismen i İran! Stoppa fascistiska rasismen i Iran! Tamam. Biraz yavaşın tamam. Doktordan gittim. Doktordan hamdın. Ölüme vermezsiniz lütfen. Stoppa faşistler, şövinismen i İran! Stoppa fascistiska rasismen i Iran! Stoppa faşistler, rasismen i İran! Stoppa fascistiska chauvinismen i Iran! Stoppa faşistler, şövinismen i İran! Fördöm Iran! Fördöm den fascistiska politiken! Hör ni, hör oss! FN, hör oss världssamfundet! Fördöm denna politik som leder till flera miljoner människors förintelse! Detta är inte mycket skillnad från det som hände mot judarna under andra världskriget. Vårt språk blir sakta förhindras. Vårt folk blir sakta genom en politisk assimilation
Majoriteten av folket, 45 miljoner azerbajdjanier, är under vår diktatur. Vårt språk, vår kultur, vår historia, vår identitet, vår nationalitet är förbjuden. Vi finns inte. Vi representerar Någon kattelacker. Den 22 mars 2006 i den persiska tidningen i Iran. I en karikatyr visades det azerbajdzjanska folket som kattelacker. Detta är samma politik som bedrevs av Hitler 1937 innan andra världskrigets början. Detta är samma politik som fördes i Rwanda innan 1 miljon människor förintades i ett folkmord. Samma politik förs idag. Världen, öppna era ögon. Sverige, öppna era ögon. Det sker ett folkmord. Det sker ett folkmord i Iran och det azerbajdzjanska folket. Stoppa rasistiska regimer i Iran. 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 Fördöm rasistiska regimer i Iran. Stoppa rasistiska regimer i Iran. Fördöm rasistiska rasister i Iran. Stoppa rasistiska regimer i Iran. Länge leve Azerbajdzjan! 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 Stoppa fascistiska chauvinismen i Iran! Stoppa fascistiska regimer i Iran. Fördöm persiska assimilationen! Fördöm den persiska assimilationen! Det förs ett helt folkmord i Iran mot det azerbajdzjanska folket. Få upp era ögon innan det är för sent. Ett folkmord liknande den under förintelsen. Ett folkmord liknande den i Rwanda med samma taktik, samma koncept. Det enda är att det är ett tyst folkmord som mördar vårt språk, som mördar vår identitet, som tar ifrån oss vår kultur och vår nationalitet. Våra barn blir tvungna till att läsa och skriva på ett helt annat språk än vad som är deras eget. Varje människa har rätt till modersmål. Varje människa har rätt till persiska värda. Våra barn är inte lika värda än persiska barn. Våra barn är lika värda. Våra barn har rättigheter. Våra barn kräver sina rättigheter. Stoppa persiska chauvinismen i Iran. Stoppa
Iran är ett land där